Välkomna till den här diktläsningen online som är anordnad av Svenska Afghanistankommitténs lokalförening i Stockholm. Kommittén bedriver ett omfattande arbete i Afghanistan inriktat på de allra mest utsatta grupperna på landsbygden. Kvinnor, barn, personer med funktionsnedsättning och internflyktingar. Och arbetet omfattar bland annat sjuk- och hälsovård och utbildning. Vi i Stockholms lokalförening vill informera om och stödja det här arbetet. Och vi vill öka kunskapen om Afghanistan. Men också ge en bredare bild av landet. Exempelvis om den rika kulturen. Och det är alltså den första diktläsningen online som vi ordnar. Och vi kommer att få höra 3 dikter av Mahbouba Ibrahimi. Hon är född 1977 i Kandahar i södra Afghanistan. Och på grund av kriget flydde hennes familj till Iran och där växte hon upp och studerade folkhälsovetenskap vid Teherans universitet. Nu bor hon i Tierp med sina 2 barn och arbetar som modersmålslärare i Dari. Mahbouba började skriva dikter redan när hon gick på gymnasiet. Och här kommer hon nu att läsa 3 dikter på Dari. Efter varje dikt får vi höra den på svenska och då är det Maria Lejonhjelm som läser. Varsågod Mahbouba. نه نباید گریه کنی. این دلتنگی ماهانه است که به آن خو گرفته ای. این جنگ هم مثل همه جنگ ها تمام می شود. تو اما زنده میمانی تا نوزاد دشمن را به دنیا بیاوری و به اجبار شیرش بدهی. جنگ سالهای بعد به سربازان نفرت زده محتاج است. مادر دخترش را به همخوابگی سربازان میفرستاد. Soldat. Nej, du bör inte gråta längre. Detta är bara en månatlig melankoli som du redan har fått vänja dig vid. Det här kriget kommer också sluta en dag, som alla andra krig i världen. Men du måste överleva tills du föder fiendens barn och ammar honom av tvång. För att framtidens krig behöver de här hatfyllda soldaterna. Mor var tvungen att skicka sin dotter till samlaget med soldaterna. ذره‌بین خرید پسرم. ذره‌بین خرید پسرم میگذارد روی همه چیز و جهانش را 10 برابر بزرگتر میکند. واقعیت نمیتواند این همه سهمگین و بزرگ باشد پسرکم. پر ز روی پوست هلو همانقدر ناچیز است که تنهایی ما در این سرزمین بزرگ. پاهای این مگس فقط زیر ذره‌بین حال ما را بد می کند. غمها وقتی درباره‌شان حرف می زنیم. ذره‌بینت را از روی خطهای کف دستم بردار. وگرنه در این جاده های پرپیچ و خم گم می شویم. نه به گلبرگ ها دقیق شو، نه به دانه درخشان برف. زندگی اغلب لبه های تیزش را نشان می دهد. کمی دورتر بایست. Förstoringsglaset. Ett förstoringsglas köpte min lille son. Över de minsta sakerna håller han det och gör sin värld 10 gånger större. Verkligheten kan inte vara så stor och skrämmande, min lille son. Fjunen på persikan är precis lika obetydliga som vår ensamhet på den här stora planeten. Benen på den här flugan
gör oss äcklade bara under förstoringsglaset. Och sorgerna sårar oss bara när vi pratar om dem. Ta bort ditt förstoringsglas från min handflata. Annars kommer vi att gå vilse på dessa orörda vägar. Titta inte på kronbladen så noggrant. Inte heller på snöflingorna. Livet visar ofta sina skarpa kanter. Stå lite längre bort. یوز پلنگی که در تخت خواب من بیدار می شود می داند که امروز را باید سریعتر از قطار بدود. یوز پلنگی که در تخت خواب من بیدار می شود می داند که امروز را باید سریعتر از قطار بدود. به دخترم می گویم برای جنگل پوتینهایش را بپوشد. سربازها باید بیشتر از خودشان مواظبت کنند. شیر می ریزم در گیلاس پسرم. از امروز روزها کوتاه‌تر می شوند. ساعتهای آفتابی باید بیرون بازی کند. به دهانم در آینه نگاه می کنم. کلمات سگوش شکسته بیرون می پرند و گوشه های لبم را زخم کردند. به دهانم در آینه نگاه می کنم. کلمات سگوش شکسته بیرون می پرند و گوشه های لبم را زخم کردند. یک روز اما همه چیز بهتر می شود و نوه‌هایم به یاد نمی آورند پس از جنگی سخت به دنیا آمدند. Geparden som vaknar upp i min säng känner att idag måste hon springa snabbare än tåget. Jag säger till min dotter, ta på dig dina stövlar för promenaden i skogen. Soldater måste bry sig mer om sig själva. Eller mjölk i min sons glas. Från och med nu blir dagarna mörkare. Soliga timmar ska du leka utomhus. Jag tittar på min mun i spegeln. De trekantiga ord som spruckna har hoppat ut har skurit sönder mina mungipor. En dag blir allt bättre och mina barnbarn kommer inte att minnas att de föddes efter en hård kamp. Tack Mabuba och tack Maria. Vi räknar med att ordna fler diktläsningar så här online, så håll ögonen öppna efter dem på Facebook eller vår hemsida. Khudafez, hej då. خداحافظ. Hej då.